Det susar genom livets strid, en fläkt av himmelrikets frid, en klang av harpotoner, en aning fyller varje bröst och stilla ljuder andens röst i jordens alla zoner. Omänsklighet, ställ dörren på glänt, det är advent, det är advent. Han kommer hit, en människoson, ur faderns rike fjärran från, och gästa vill vår boning. Han grus med himlens kärlek, nåd och ljus, och bjuder oss försoning. Ett sken är nu i öster tänt, det är samt bud från kärlekens och nådens Gud, att bringa till det sina. Så öppna hjärtats tempelhus och låt hans fulla ljus där inne klart få skina. Då blir Guds under sett och känt, det är advent, det är